Ska vi se. Där har vi det. Just det, att gå från designen till kod. Det kan väl tyckas som på ett sätt så kan man väl tycka att det är en trivial uppgift. Jag hade en diskussion med en student igår som tyckte att ja, men jag trycker bara på en knapp i mitt verktyg så får jag ut koden. Och det är riktigt, det finns lite stöd för det i en del verktyg, UML-verktyg. Typiskt så är det så att om du har ett klassdiagram så kan du få ut grunden till klasserna utav det här. Du kan få ut någonting, en tom klass med bara att här har vi den här klassen, här har vi de här metoderna och här kan du fylla i din kod. Det kan du få ut. Interaktionsdiagrammen som man skulle kunna tänka sig att är jätteanvändbara för att generera någon kod utav. Det finns inget verktyg vad jag vet som tillåter det än att generera kod ifrån dem. Man skulle kunna tänka sig att istället för att bara ge dig en tom metod från klassdiagrammet så kan ni också fylla i att ja, de här anropen ska göras. Och om jag ska göra de anropen så måste jag också ha de här relationerna till klassen. Jag måste ha de här associationerna och då måste jag på något vis ha en representation av det. Så det skulle gå att göra, men det finns en del svårigheter med att få till det bra. Så därför så har de allra flesta verktygen duckat detta. De gör inte det, utan de genererar bara väldigt enkla, utifrån den enkla delen av klassdiagrammet kan skapa det. Det finns också en liten våt dröm bland forskare kan man säga att man vill kunna ta skriven kod. Om man har genererat koden ifrån ett klassdiagram och sen skriver man till sin egen resten av programmet i detta så vill man kunna gå därifrån och gå tillbaka till att skapa en modell av det. Och det finns även där lite stöd man kan få tillbaka till klassdiagrammet i varje fall. Det är relativt enkelt att göra detta. Men det är svårt att få det som man kallar för round trip engineering. Att man kan gå fram och tillbaka i en cirkel så här så att man genererar lite modeller, får kod av det, skriver kod och går tillbaka och får nya modeller. Det är svårt att få ett bra cykel på detta. Om ni har använt några sådana här verktyg som genererar kod, grafiska gränssnittsbyggare till exempel brukar generera lite kod åt er, så ser ni ofta att då kommer i koden kommer det att någon kommentar att här nere får du ändra. Ändra inte utanför de här två raderna för att då kommer det försvinna nästa gång du genererar. Så att generering av kod ses väldigt mycket som en enkelriktad uppgift. Gör man minsta lilla fel så klarar inte de här verktygen av att komma tillbaka till en fungerande modell och vice versa. Och det kan jag tycka, det lägger lite väl mycket ansvar på utvecklarna. Allt det som vi egentligen tycker att det här är ju datorns jobb, det här är vad datorn är bra på. Men då duckar man det i de här verktygen och låter istället utvecklarna har disciplin nog att följa de riktlinjer som man skriver in i koden som kommentarer istället. Så det är det stödet vi har. Även med detta stödet så är det ju självklart att datorn kan bara generera en modell som ser ut som det klassdiagram vi har. Den kan ju inte hitta på saker utöver det. Den vet ju inte någonting mer. Och det är där egentligen som den stora utmaningen är att när vi har gjort vår design och vi tycker att nu är vi färdiga att börja koda, då är vi egentligen bara, vi är en bit på väg. Vi har förstått rätt mycket av vad vi ska göra, men det finns mycket kvar att lära oss fortfarande. Mycket designbeslut som vi fortfarande behöver ta. Och då får vi göra det under tiden vi kodar. Naturligtvis är det så att ju fler gånger vi har gjort så här, att vi har först gjort en design och sen så implementerar vi. Om vi dessutom har för vana att ta ett steg tillbaka och titta på vilket sätt skiljer sig vår implementation från det vi designade och försöker lära oss av detta.
så är det såklart att vi blir bättre på att inse när vi gör designen nästa gång. Ja, just det, det här blev ett problem när vi sen skulle koda det. Så då tar vi hänsyn till det redan nu i designen. Så vi blir ju bättre och bättre på att få den här lätta överföringen från design till kod. Men i synnerhet innan vi har en vana att designa så kommer det vara ganska lätt att göra ganska så vidlyftiga designer som är svåra att föra över till programkod. Så att man lär sig efterhand att inte bygga luftslott i designen. Så att, och det är en av de största utmaningarna egentligen när vi ska gå över från vår design till kod, är att det är inte allt som funkar så bra. Och det är en lärprocess att se vad är det som egentligen kan bli bra kod. Och det hänger också på, dels hänger det på vår förmåga att designa, men sen hänger det också på vilket programspråk vi använder. Och det som gör det extra krångligt, att om vi nu ska göra en design och vi kanske är vana vid att använda, jag vet inte vad, Java som programspråk, så gör vi designen utifrån de förutsättningarna. Men sen kommer vi och ska göra koden i något annat programspråk, C++ till exempel. Och då har vi lite andra förutsättningar. Det påverkar inte mycket, men i viss mån påverkar det vilka designbeslut vi kan ta. Och tar vi steget över till svagt typade språk, som JavaScript till exempel, då är det helt andra designprinciper som gäller. Då kan vi göra vår design mycket enklare om vi vill. Så att programspråket styr också i viss mån vad vi kan göra och inte göra i designen. Då ska vi se. Om vi har ett enkelt, vi börjar med en enkel klassdiagram. Vi har två klasser, Sales Line Item och Product Description. Det är från det exemplet som kursboken använder sig av. Så tittar vi på hur gör vi kod av detta. Om vi tar den här Sales Line Item. Så det vi kan få ut av detta, det är naturligtvis att vi ska ha en privat variabel, den lilla röda fyrkanten här som säger att den är privat, och den är av typen heltal. Så den kan vi lätt klippa över till koden, den har vi här nere i koden. Vi har en publikmetod, getSubtotal, som returnerar något objekt av typen money. Den har vi här. Vi vet naturligtvis inte hur den själva metoden ser ut, utan det får vi fylla i senare. Det enda vi vet härifrån är att den metoden ska finnas. Och sen kommer den här relationen eller associationen mellan Sale Line Item och Product Description. Det står inte någon hur många som ska finnas, utan vi kan anta att vi har en. Tills vi vet bättre så har vi en, och det kan vi vara nöjda med. Vi ser att relationen går i riktningen från Sale Line Item till Product Description. I det här fallet så har jag varit snäll nog och ge den informationen. Det är inte alltid som vi har det, utan vi får gissa oss till utifrån sammanhanget vilket håll relationen ska gå åt. Men här finns det angivet. Och vi har till och med satt vad den ska heta här, att det är my description. Så där blev det lätt. Här har vi en variabel som heter my description. Har vi där. Den är av typen product description. Och eftersom vi inte vill säga någonting annat om det så kan vi förutsätta att den är privat. Det är ju grundtillståndet för alla våra attribut egentligen i vår klass, är att de är privata tills dess de behöver vara publika. Så det kan vi läsa ut av vårt klassdiagram. Vi ser naturligtvis också att vi har en konstruktor, eller det kan vi hitta på att vi lär behöva en konstruktor. Men mycket mer än så kan vi inte få ut. Är det här, att vi gör detta som en relation på detta viset, det hänger naturligtvis då på att vi har valt Java i det här exemplet. Det betyder att alla de här objektreferenserna, när vi gör på detta viset så blir det en pekare. Det
det vare sig vi vill eller inte, så allting här pekar i Java, så att då behöver vi inte tänka mer på det. Hade vi kodat C++ så hade vi behövt ta hänsyn till, vill jag ha en pekare så måste jag uttryckligen säga att det ska vara det. Vill jag att jag ska ha en objektet i sin helhet så får jag säga det. Associationer i nästan alla fall är snyggast att göra med pekare i C++. Därför att då får vi objekten separata i minnet och vi får se till att hantera varje objekt för sig. Men som sagt, i Java behöver vi inte tänka på det. Interaktionsdiagrammen. Det är nästa källa till när vi ska kunna generera. Klassdiagrammet, som ni ser, det var lätt att göra det, och det är därför som datorn kan göra det åt oss. Det finns inte så mycket ny information som måste till, utan det går lätt att översätta rakt upp och ner vad som finns där. Interaktionsdiagrammen, som jag sa, här blir det svårare. Inte minst på grund av att när vi börjar en metod här, om vi tittar på den här Enter Item-metoden. När den börjar här uppe och sen så fortsätter den hela vägen ner hit. Vi vet inte exakt vad som görs här. Det kan vara mycket kod emellan och det kan vara lite kod emellan. Det framgår inte. Det enda vi vet är att någon gång så kommer vi anropa en product catalog och begära en get product description. Någon gång. Och sen någon gång senare så kommer vi anropa den här make line item. Det är det enda vi kan säga härifrån. Det kan vara 10 000 rader kod eller det kan vara ingen kod emellan här. Så att det är det som gör det lite svårt att automatöversätta. Skulle vi göra det, vi kan naturligtvis generera åt ett håll. Från detta till att de här anropen, en nästan tom metod där bara de här anropen finns. Och sen säger man att fyll i resten själv. Men att sen kunna gå tillbaka till från att man har fyllt i resten själv till att automatgenerera ett interaktionsdiagram igen, då blir det svårt helt plötsligt. Så att därför så, jag tror det är delvis därför de försöker ducka den kulan. De försöker att inte göra detta och tycker att det räcker att generera klassdiagram. Det är tillräckligt mycket stöd. Det vi kan få ut av interaktionsdiagrammen annars när vi ska skriva koden, det är dels utifrån att givet att vi har de här anropen så kan vi börja gissa lite mer på vad är det mer vi kan behöva göra här inne. Då får vi också titta tillbaks på vårt use case. Vad var egentligen när vi hade anropat enter item? Vad skulle systemet svara med? Och vad ska jag då behöva göra i den här metoden för att se till att kunna svara med det? Så att här använder vi use casen och våra interaktionsdiagram tillsammans för att ge ledtrådar till implementationen. Men det finns inte så mycket mer egentligen hjälp vi kan få ut av detta. Troligtvis, om man är en, om man bara gissar på hur folk fungerar i allmänhet, så kommer man använda klassdiagrammen för att se att ja, men de här klasserna behövs, de här metoderna behövs. Man kommer kasta en hastig blick på interaktionsdiagrammen för att påminna sig om vad det var varje metod skulle göra så där. Men jag tror att i de allra flesta fallen så kommer man nöja sig med att titta på klassdiagrammen i det här läget. Interaktionsdiagrammen var användbara för att få fram information för att kunna göra klassdiagrammet så litet som möjligt. Men i nuläget när vi väl ska bygga koden så kanske det blir onödigt att sätta sig in i de här en gång till. Utan då snarare så att vi tittar på klassdiagrammet, vi tittar på metodnamnen vi har. Och eftersom vi nu vet vilka andra metoder som finns på andra ställen så kan vi lätt hitta vilka metoder vi skulle kunna använda oss av i andra klasser. I den här kursen så ska ni ju självklart se till att koden följer någorlunda interaktionsdiagrammen.
Det är ju en sak vi tittar på sen när vi tittar på koden, att det ska finnas någon form av överensstämmelse mellan kod och alla diagrammen egentligen. Men som sagt, i verkligheten sen så kanske det här är mer ett steg i processen för att skapa klassdiagram än ett steg i processen för att skapa koden. Men den finns där och man behöver den hjälpen och man behöver ha mer information för att förstå hur man ska koda någonting, så har vi de här interaktionsdiagrammen. Och det är viktigt. Samlingar. Om ni kommer ihåg det här jag gick igenom, att man kan ha en till många och man kan ha många och man kan ha begränsat antal och så där vidare. Den första frågan är att om vi har, som det här exemplet, vi har en sale och vi har en sale line item. Vi har godtyckligt många sale line items. Den lilla stjärnan där säger det. Det första är att fundera på var någonstans ska vi koda att det här är en samling. Vi kan ju bygga pekarna på två håll. Vi kan ha pekare som finns i sale som pekar på alla sale line items. Eller så kan vi göra som man skulle göra i en databas, att varje sale line item pekar på det saleobjekten hör till. Har vi tur så har vi den här lilla ledtråden, en liten pil som säger att det ska gå i den riktningen. Annars så får vi lite grann gissa utifrån sammanhangen och sådär. Men ofta vill vi ha någonstans den här samlingen av objekt. Vi behöver kunna spara samlingen, vi behöver ett handtag till den. Om det är sale line item som ligger och flyter runt i minnet och som pekar på sin sale, då måste jag ju få tag på sale line item. Och hur gör jag det om jag inte har något sätt att få tag i dem? Så ofta så ger det sig att man vill ha samlingen på något ställe som jag sen kan se till att jag har ett objekt av typen sale och den har en samling av sale line items. I det här fallet, godtyckligt många, ja, då får vi ju använda oss av någon datastruktur som tillåter oss att ha godtyckligt många. En länkad lista eller en vektor eller någonting sånt där. Hade det varit ett litet begränsat antal, mindre än 10, någonting sånt där, kanske upp till 20, då hade vi kunnat använda en array. Hade det varit en enskild länk som det var i förra exemplet, då räcker det med en pekare. Men så fort det börjar bli några stycken så blir det också en osäkerhet. Kommer det alltid vara exakt så här många? Om det är 10, vad är det som säger att det inte kan bli 15 eller 20 eller 200 i framtiden? Så att i nästan alla de fallen så är det lugnast att se till att man använder sig av någon datastruktur, någon lista eller någonting sånt där. Därför att då har vi det färdigt och behöver vi inte tänka på att någon gång i framtiden så ska vi byta ut detta mot någon större datastruktur. Någon gång när jag gav den här kursen så tittade några studenter överraskat upp på mig när jag sa detta och sa att men vi har fått höra att vi inte får använda de här inbyggda datastrukturerna. Och där tycker jag väl är nonsens. Om ni läser en datastrukturkurs, så ja, då är det klart att då kanske inte ni ska använda de inbyggda datastrukturerna. Men i alla andra övriga fall så är det självklart så att ni ska använda er av de här inbyggda standardbiblioteken som finns. Det är till och med så att använda sig av de här standardbiblioteken är en styrka. Att ni kan det som kodare. Ni kommer aldrig någonsin, och det säger jag något elakt mot det, men ni kommer aldrig någonsin bli så pass bra så att ni kan bygga ett säkrare eller snabbare länkad lista än vad det här standardbiblioteket erbjuder. De är så pass bra. Så att använd dem som finns färdiga. Det är väldigt undantagsfall egentligen som ni behöver koda era egna datastrukturer. Ni behöver förstå hur de är kodade, ni behöver förstå när man ska använda den ena eller den andra. Men ni behöver väldigt sällan koda dem själva.
Implementationsordningen. Var ska jag börja? Nu har jag tittat på, nu har jag min fina klassdiagram. Det är flera hundra klasser på ett par sidor. Vilken ska jag börja med? Och då tycker Craig Larman, kursboken, att ja, ni ska ta den som har minst antal kopplingar. Och så ska ni jobba er upp mot de som har flest antal kopplingar. Det är ett sätt. Vad det brukar leda till när man gör på det viset är att man sitter i flera dagar och kodar de här minst antal kopplade klasserna innan man kommer till ett läge där man ens kan börja testköra systemet. Idag så har vi ju bra testramverk så vi kan fortfarande testa och göra enhetstester på varje klass efterhand som vi bygger den. Men det är ett ganska tråkigt sätt att bygga ett system på. Det är också ett sätt att bygga ett system på som gör att det tar lite längre tid innan vi kanske kan börja leverera någonting av värde till kunderna. Jag skulle kunna tänka mig istället att vi börjar med ett use case. Från use caset kommer ni ihåg, då har vi vårt systemsekvensdiagram och från systemsekvensdiagrammet så har vi våra interaktionsdiagram och där har vi vilka klasser vi behöver, vi har vilka metoder vi behöver. Och då börjar jag där. Jag kan börja med att skapa tomma metoder för allting och sen så fyller jag på dem. Detta use caset, första metoden, första systemhändelsen. Ja, då kodar vi så mycket system vi behöver för att kunna lösa den systemhändelsen. Nästa systemhändelse, ja, skriver vi koden för det. Det innebär att vi bygger lite grann egentligen uppifrån och ner då vi börjar vid användargränssnittet eller strax under användargränssnittet. Och sen så skriver vi koden hela vägen ner. På det viset så har vi hela tiden, eller nästan hela tiden, någonting som vi kan leverera. Vi kan säga att ja, men här är detta use caset är färdigbyggt nu. Och sen nästa gång vi har fyllt i allting det här så kan vi säga att nu är nästa use case färdigt och då kan vi leverera det. Så att det skulle jag tycka är ett trevligare sätt att bygga systemen. Det är inte så att man måste göra det på ett visst sätt, men för min del så tycker jag det tilltalar mig bättre. Vi skulle också kunna tänka oss att vi tar sån här testdriven utveckling och vi lånar lite grann idéer därifrån. Och det innebär att vi ska börja med att skriva testfallen. Så att vi börjar med att skriva testfallen på use case-nivå. Och sen så börjar vi lägga till metoderna så att vi till slut får testfallen att klara sig så att det blir grönt helt enkelt. Det blir testfallen fungerar. Och ännu ett sätt att skriva den är att vi skriver gränssnitt för alla klasserna. Abstrakta klasser om ni använder C++, interface om ni är bekanta med Java. Så att för varje klass så har vi ett gränssnitt och sen så är vi från det och implementerar det faktiska systemet. Fördelen med att göra den sista är att då har vi då representeras vår design i koden. Annars så har vi har en samling klass, om vi tittar på källkoden för ett system som har utvecklats under ett par år. Ja, då kan vi gissa oss till designen därför att vi tittar på vilka klasser som finns. Men vi har ingenting som så att säga, tvingar oss att använda vår ursprungliga design. Om vi har börjat med att skriva gränssnitt för designen och sen så har vi implementerat den, då har vi en första klassens representation av vår design i koden. Så när vi ska göra någonting nytt i systemet så måste vi förhålla oss till den här ursprungliga designen på ett eller annat vis. Så det är en fördel med det. Nackdelen är att det blir väldigt mycket kod, väldigt mycket arv och blir trögare att göra förändringar därför att man måste hela tiden tänka på den ursprungliga designen. Så att man ser inte den så ofta i praktiken. Vissa ramverk väljer att göra det så att de har kodat designen som de vill tvinga din applikation till att använda som gränssnitt.
Och sen så får du öva därifrån för att skriva din lilla del, men det är för att du ska kunna passa in i resten av ramverket. Ja, jag tror jag hinner börja lite grann. Jag ska gå igenom ett litet exempel. Jag tror jag hinner börja på det lite grann innan rösten. Tanken är att vi ska skriva eller designa tillsammans en ordlista-applikation. Vi har ord och vi har deras definitioner. Och sen ska man kunna göra massa saker. Att jag ska kunna titta på alla orden. Jag ska kunna söka efter specifikt ord. Jag ska kunna söka efter en viss definition av ett ord. Jag vill ha koll på, om jag lägger till ord och sånt där, så ska det loggas. Det ska finnas någon slags spår av vad man gör i systemet. Vi vill ha ett grafiskt gränssnitt och jag ska kunna, om jag lägger till ord så ska de vara sparade så att nästa gång jag kör systemet så ska de finnas där igen. Jag ska byta delning. Så får vi se om detta funkar. Och sen så går vi hit och sen så kör vi. Bara för att kunna visa hur det ska bli när det är färdigt. Här har vi ett grafiskt gränssnitt. Vi har en lista av ord och jag kan titta på, om jag söker på ett av orden här, så får jag både ordet och jag får förklaringen på ordet. Vad som tillkommer här som kanske inte syns riktigt är att var en av de här, den här listvyn är en komponent och definitionen är en annan komponent. Om jag ändrar storlek på det här fönstret så blir det tydligt att de kan hoppa runt lite grann och är beroende, oberoende av varandra. Men var en visar en samma bild av det underliggande, den underliggande datan. Jag söker här nere på ett visst ord så kan jag få förklaringen och jag kan söka här uppe och så får jag förklaringen här nere. Så de är sammanlänkade som ni ser. Så det här ska vi bygga, är tanken. Den konceptuella modellen, om vi börjar där, den är egentligen väldigt enkel. Vi har en ordlista som innehåller ord. Varje ord har själva ordet och en definition av ordet. Det här är kanske vad vi skulle, om vi gör vår konceptuella modell, så är det där vi landar. Om vi inte vet hur vi ska bygga det så kanske det är svårt att gå vidare. Men om vi då börjar fundera på hur ska vi göra en applikation som vi kan faktiskt köra av det här. Grafisk gränssnitt och allting sånt där. Det är då det börjar bli krångligt. Steg ett då är att vi vill ha en arkitekturstruktur på detta eller en arkitekturstil. Och då väljer jag ett mönster som heter Model View Controller. Där tanken är att med Model View Controller är att vi har en modell av datat. Den komponenten eller den delen av systemet ser till att allt data är konsekvent mot sig självt. Se till att ska det lagras på disk så görs det där. Ska det hämtas från disk och allting sånt där så görs det där. Så modellen är ansvarig för integriteten på datan. En view visar datat på ett sätt. Och en controller tar... om jag vill förändra datat eller om jag vill söka på datat eller någonting sånt där så är det controllers uppgift att se till att jag får göra det, jag får göra sökningen. Jag har rättighet att förändra datat på det viset och sådär. Och så småningom skicka vidare det till modellen som sen gör själva förändringen. Så om jag vill ändra ett ord eller lägga till ett ord så gör jag det i en vy, går till controllern.
och säger får jag lägga till ett ord, får jag lägga till det här ordet och så vidare. Kontrollen kollar med modellen. Här är ett ord och en definition, räcker det? Och då är det modellens uppgift att kolla att ja, men det här ordet finns redan, eller den här förklaringen finns redan, eller någonting saknas eller något sånt där. Och sen är det upp till kontrollen att bestämma vad ska den göra utifrån detta. Så steg ett för att bygga den här applikationen, det är att vi skapar de här gränssnitten. Det här är då motsvarande abstrakta klasser i C++. Jag kan inte instansiera dem, utan det är bara för att jag vill säga att jag vill ha de här metoderna. Så att controller-interfacen kommer använda sig av sin dictionary-interface. Och vet då att om jag bara har ett objekt som jag tror är en dictionary-interface, så kommer den ha de här metoderna inne sig i sig. Men den behöver inte bry sig om exakt hur de är implementerade. Detta innebär att genom att jag gör detta som gränssnitt så kan jag ha olika typer av modeller. Jag kan ha en modell som sparar mot en databas till exempel. Jag kan ha någon annan modell som sparar mot disk. Jag kan ha en modell för engelska ord. Jag kan ha en modell för svenska ord. Så allt det är fullt möjligt bara för genom att jag har det här gränssnittet. Så länge jag uppfyller det gränssnittet så kan jag bygga min komponent hur jag vill. Samma sak med kontrollen. Och samma sak med vyerna. Jag kan visa, som ni såg, jag hade två vyer i programmet jag körde. I själva verket finns det en vy till som loggar mot disk. Och det kan jag göra så länge de har det här gränssnittet. Jag vill få till några grejer och utöver det här som kanske inte syns ännu i mitt klassdiagram. Dels att jag vill att de ska vara löst kopplade så att vyerna inte vet förrän jag startar ett objekt av typen dictionary view. Först då ska den veta vilken controller den har. Så därför så har vi den här setController-metoden. Då blir de löst kopplade. Vyerna har ingen direkt koppling till modellen. Jag vill inte behöva veta någonting om modellen egentligen. Utan det enda är modellen behöver på något vis veta senare vilka vyer som finns att de kan uppdateras, men vyerna ska inte behöva gå direkt till modellen för att hämta saker. Och kontrollen är också löst kopplad till modellen så att den inte är hårdkodad mot en speciell, utan när jag skapar systemet, när jag startar systemet, då binder vi ihop allt detta. Det är mina grundprinciper som jag vill försöka hålla mig till. Då börjar vi bygga. Nu lägger jag till allt det som är nytt är då grönt i det här diagrammet så ni kan se vad jag lägger till för varje. Steg ett är att jag börjar med min dictionary. Den här håller bara egentligen orden i minnet och sådär. Den implementerar, den är vi ju ifrån det här gränssnittet, så den implementerar alla de här metoderna. Det hade jag kunnat vara tydlig och upprepa här nere. Om jag upprepar de metoderna här så är det tydligt att jo, men jag implementerar dem här. Här blir det lite underförstått. Jag kan inte ärva ifrån gränssnittet om jag inte implementerar dem också. Så att det är lite underförstått här, men ja. Jag har också lagt till någon privat metod för att jag ska kunna spara till disk i det här fallet. Så då har jag min ordlista färdig egentligen. Det är den här som sköter det. Allting annat egentligen är saker för att bygga ett system av det. Här har jag min domänmodell. Den med de två klasserna som jag hade. Dictionary och Word. Vyer, lite olika vyer om vi hoppar ditåt. Vi har en som jag sa som loggar till disk när jag lägger till nya ord eller tar bort ord och sånt där vidare. Då är det den här vyn som skriver till disk och sådär. Jag har, ska vi se var vi den? Word Definition View där. Den var den här där jag hade både ordet och definitionen av orden.
så jag kunde söka på båda dem. Och jag hade WordView som bara var listan av ord. Och det kunde jag söka också. Det är mina tre vyer. Jag har också lagt till här då, för att när jag väljer ett ord i någon av dem och söker på, så ska alla andra vyer också uppdateras med att säga att nu är det detta ordet du ska visa så att det har ett konsekvent beteende. Så därför så har jag valt att lägga till ett gränssnitt till här, min output interface. Som helt enkelt, vad controllern gör då är att när någon har sökt på ett ord så skickar den till en lista med output-interfaces att nu är det detta ordet som ska visas. Så det innebär att alla de som vill se till att visa det nyss valda ordet, de måste implementera det här output-interface. Och när man skapar systemet så måste de säga till controllern att jag vill veta när man väljer ett ord, så vill jag veta det. Så att jag kan visa rätt. Jag är ett output-interface. Säg till mig när någonting händer. Kontrollen tillför inte så mycket nytt, utan vi bara implementerar de här metoderna vi hade så att jag kan söka, lägga till ord och så vidare. Och jag kan lägga till en sån här output-interface också. Den finns där, add output. Och nästa steg, inte så mycket som tillkommer här egentligen, utan det var det jag nämnde att när jag om jag säger att jag lägger till ett ord någonstans, då ska ju alla listor på ord och sånt där, de ska uppdateras och säga att nu finns det här ordet också. Det innebär att ordlistan här nere, när den får ett nytt ord till sig, så behöver den en mekanism för att kunna säga till alla vyerna att, som är intresserade av detta, säga till dem att nu finns detta ordet också. Där använder vi oss av Observer Pattern. Jag lovade att vi skulle ge några exempel på det. Grundmönstret för Observer är att vi har de här två gröna klasserna. Vi har Observable och vi har Observer. Man ser också andra namn för dem. Man ser publish och subscribe. Publicist och prenumerant. Så att det är egentligen de här två gränssnitten behöver vi. Och sen behöver vi implementera gränssnittet i bägge ändar. Här borta, om vi tittar på vad som händer med ordlistan, så behöver vi ha metoder för att kunna lägga till observers och ta bort och så naturligtvis också. Och när någonting händer, så steg ett är att när jag startar systemet så läggs det till en lista läggs det till ett antal observers. Och det sparar den i någon intern datastruktur. Vi har en vektor här nere. Och när någonting händer i ordlistan som den tycker att nu är det värt att berätta för alla de som var prenumeranter på händelser från mig, att nu har jag förändrat mig. Då går den igenom sin lista av observers och säger till dem att nu har det hänt någonting. Jag kan ta det ett varv till så får vi se. Ska vi se. Observern har en lista i som inom sig med objekt som den vet att de här vill veta när någonting händer inuti mig. Det är egentligen det är grunden att jag har en lista, om jag är en observable, förlåt, så har jag en lista inuti mig med att de här är intresserade av att veta när det händer någonting med mig. Så att när någonting händer med mig, då ska jag gå till var och en av dem och anropa någon metod hos dem. Jag ska anropa en update-metod. Nu har jag uppdaterats. Och för att jag ska kunna göra det så behöver jag ha alla de som är i min lista måste vara av samma typ så att jag vet att de har den här update-metoden på sig. Så därför så sparar jag i min lista, så sparar jag pekare till det här gränssnittet, Dictionary Observer i det här fallet. För då vet jag att då finns den här update-metoden.
Och det innebär när vi startar det här systemet. Jag startar systemet. Jag startar min logview till exempel. Och då vet den att ja, men jag vill ju veta när det händer någonting i ordlistan. Så då går den och säger till ordlistan att jag är en dictionary observer. Lägg till mig. När någonting händer i dig ska du anropa mig. Och därmed så har ordlistan vet det att när någonting händer så har jag en logview som jag ska gå till bland annat. Och alla de andra vyerna gör samma sak. De lägger till sig den här listan. Det här innebär att det finns ingen hård länk mellan ordlistan och alla vyerna, utan det är när jag startar systemet så är det varje objekts ansvar att se till att de hamnar på den här listan. De stoppar in sig själva i den listan. Ordlistan vet inte exakt vad det är för typer och sådär. Den vet bara att jag har en lista och jag ska gå igenom dem och jag ska säga till dem att nu har det hänt någonting. Och det är ordlistans ansvar. Så det är de två gränssnitten och implementationerna utav det gränssnittet som egentligen det blir observer pattern. Nu har jag fuskat och använt ett observer pattern på ett annat ställe också här i den här klassdiagrammet. Och det här borta, det här output interface, det är egentligen samma sak. När jag startar de olika vyerna så går de och trycker till kontrollen och säger att jag vill veta när någon väljer ett ord. Jag är ett output interface. Och när någon väljer ett ord så går den här igenom, kontrollen går igenom sin lista och säger att nu ska du visa detta ordet. Så att det här, ja, det kanske var lite krångligt. Vad det handlar om är att jag behöver, eller jag vill ha ett löst kopplat system. Observer pattern är ett sätt att få ett löst kopplat system. Och då tillämpar jag det. Det innebär att jag lägger till lite gränssnitt och jag lägger till lite mekanismer för att få det här att fungera. Och det här var ingenting heller som vi direkt kunde se i vår fina, enkla domänmodell, eller hur? Utan det här tillkom när vi skulle börja bygga systemet. Ska vi se. Ja, sista här, sen kan vi ta rasten sen. Det är egentligen bara att eftersom vi skulle bygga ett grafiskt gränssnitt på det så behöver vi ha lite klasser för att starta systemet, sätta igång gränssnittet och se till att de delarna av systemet som ska vara synliga i det grafiska gränssnittet ska ärva från rätt ställe och så där vidare. Så det var inte så mycket egentligen vi lade till där. Men här har vi alla klasserna och alla metoderna vi behöver för att bygga detta systemet nu. Och som ni märkte, så bara det faktum att jag ville ha ett antal, dels en del arkitekturkrav och att jag ville ha ett löst kopplat system, gjorde att min enkla modell, domänmodellen jag hade, formligen exploderade i klasser och gränssnitt på olika sätt. Som till synes bara krånglar till det, men som gör det väldigt lätt för mig att utöka det här systemet. Vill jag ha ett annat sätt att visa datat på, ja då vet jag att det är här borta jag ska lägga till en vy till. Vill jag ha andra regler som ska gälla när jag lägger till ord och söker efter ord och sånt där vidare, ja då är det en ny controller som behövs. Vill jag förändra i datamodellen på något vis, ja då är det dictionaryn. Så att jag får lätt att förändra, jag får lätt att hitta var jag ska göra de eventuella förändringar. Jag får ett utökbart system, jag får ett löst kopplat system. Och det innebär, alla de här önskemålen att man vill ha löst kopplat system och lätt utökbart och sådär, det innebär att det blir mer gränssnitt, det blir fler relationer mellan klasserna och det blir något fler klasser. Där tror jag är ett bra ställe att ta rasten. Så återkommer vi och tittar på just bara den metoden som knyter ihop systemet när det ska startas. Ska se, jag pausar inspelningen där.
Och nästa steg är egentligen bara att knyta ihop applikationen, det är det som är kvar. Då har jag en metod som skapar och bygger upp allting. Så vi går igenom den. Först och främst, vi vill ha våran ordlista. Och den hämtar ifrån en textfil, själva ordlistan. Och sen den här metoden är bara någonting för att fylla på med några ord så att jag har lite om den skulle vara tom. Så det är steg ett. Nu har vi vår ordlista färdig. Sen har vi våra olika vyer. Jag vill titta på det. Loggvyn som bara kollar och skriver till disk om det är någonting som om jag lägger till eller tar bort ord och sånt där. Ordlistan, listan med ord som jag hade. Och den och sen definitionen av orden. Det är mina tre vyer. De ordlistan behöver ju hämta alla orden så man ska kunna ha dem i en lång lista så kunna välja ett ord därifrån. Så den behöver hämta orden ifrån ordlistan och det gör vi här. Och nästa steg är att vi skaffar vår controller. Vi skapar en ny controller. Säger att här har du den ordlistan som du ska peka till. Och alla möjliga sätt att stoppa in nya ord och sånt där vidare som kommer, det kommer via den här orddefinitionsvyn. Så den får med det som en parameter i konstruktorn. Och sen så går vi igenom mina olika vyer. Och så säger vi till dem att här har ni er controller. När någonting händer i er så är det till den här kontrollen som ni ska gå och säga att nu har någonting hänt. När någon trycker på en knapp, när någon söker efter ett ord eller så allt vad som händer, då är det den här kontrollen ni ska gå till. Så det här egentligen är där jag knyter ihop mina grafiska komponenter med min affärslogik. Kontrollen kan man skulle man kunna säga är affärslogiken. Så om vi tänker på hur vi har byggt våra system tidigare när vi designat och så där vidare, så har vi gjort all designen inom kontrollen. Och sen har vi helt enkelt tänkt oss att vi hänger på något grafiskt gränssnitt på vår controller. Och det är det som vi gör här. Här binder vi samman det. Det här är lite cirkulärt att nu vet den här orddefinitionsvyn att detta är din controller och den här kontrollen vet också om att ja, men jag har den här orddefinitionsvyn så de känner till varandra åt bägge hållen. Det är okej, men jag tänkte ändå vill påpeka att det blir så här. Vi helt enkelt stoppar in det i det grafiska gränssnittet. Vi har det här fönstret och vi vill ha de olika vyerna ska finnas i det fönstret. Så det är någonting som vi gör för att binda ihop det grafiska gränssnittet med sig självt. Och här så säger vi till här nere att till ordlistan så säger vi att här har du ett antal objekt som är intresserade av att veta när någonting händer inuti dig. Så ordlistan kan spara undan dem och så kan den ropa på dem när någonting händer. Och det är allt jag behöver. Så det här totalt är allting som jag behöver för att skapa de olika delarna av systemet, de olika komponenterna och knyta samman dem. Så innan den här metoden har körts så har jag inte, dels har jag inte skapat naturligtvis någonting, men det är med hjälp av denna metoden som rätt delar av systemet får reda på hur den ska få tag i de andra delarna av systemet. Alla de här när jag lägger till som observer och sätter kontrollen och sånt där vidare, det är där jag knyter samman, det är där som de här länkarna mellan komponenterna faktiskt blir till för det körande systemet. Och som ni då kanske inser så innebär detta att det är detta som gör att det blir så löst kopplat så att jag kan stoppa in flera vyer och jag kan stoppa in flera intressenter på ordlistan och då behöver jag bara gå in och lägga till dem här. Jag behöver inte gå in i ordlistan och ändra koden där bara för att om jag lägger till en vy till. Jag behöver inte gå in i kontrollen och ändra bara för att jag vill lägga till en vy till. Så att
genom de här lösa mekanismerna som jag har satt upp så kan jag lätt lägga till nya saker. Där. Det här var de use casen vi hade. Vi skulle skapa ord, vi kan läsa ord, vi kan uppdatera och vi kan ta bort ord. Hur ska vi nu börja implementera det här? Återigen, kursboken säger att vi ska ta från den minst kopplade klassen till den mest kopplade klassen och så ska vi bygga oss uppåt därifrån. Och jag sa att vi skulle ta use case för use case. Tittar vi på hur det blir, om vi tittar på det slutgiltiga klassdiagrammet, så vad har vi då ett use case? Om vi nu skulle ta det. Jo, för att jag skulle kunna bygga ett use case, då behöver jag ha en controller, för jag ska kunna ha sök till exempel. Och de behöver jag ju förmodligen någon form av sök även i ordlistan. GetWord, precis. Och jag behöver minst en vy där jag kan göra den här sökningen. Så att det ger mig en byggnadsställning egentligen. Jag är inne och gör lite inom varje komponent i systemet så att jag får de flesta huvudsakliga komponenterna på plats, lite av dem. Grunderna, klasserna, de mest grundläggande klasserna kommer dit. Jag behöver få dit de här gränssnitten, mina interfaces, för att det är genom dem som jag ser till att de här metoderna ska finnas. Det är där jag säger att det här är det gränssnittet jag behöver. Jag behöver inte implementera alla metoder ännu. Jag behöver i och för sig se till att det finns att metoderna finns här, men de kan ju vara tomma för stunden om jag inte har implementerat dem ännu. Så jag kan ta ett use case i taget. Och det gör som sagt att jag är inne lite överallt i varje komponent. Jag bygger vad som kallas för en minimum viable product. Minsta levnadskraftiga produkten på svenska. Och det är någonting som jag kan börja leverera till kunden och jag har en struktur färdig så att när jag bygger nästa use case så är det mesta av grundstrukturen på plats. Jag behöver inte lägga till så mycket nya kopplingar. Jag behöver inte lägga till så mycket nya komponenter utan jag behöver bara fylla på med mer metoder. Tar vi vad kursboken säger, minst kopplade och jobbar oss därifrån. Ja, det är väl egentligen de här som är de konkreta implementationerna utav gränssnittet. Som jag då ska börja med att koda. Men för att jag ska kunna koda dem så måste jag ju också definiera upp gränssnitten. Som ni ser så nästan alla kopplingar är ju mellan gränssnitt. Och de ställen där jag faktiskt har en implementation är bara arv till det här. Så här har jag just det här som jag sa att vi har designen är en första klassens representation i programkoden i och med att jag har de här gränssnitten och det är de som har associationerna mellan sig. Så det är designen. Och sen så har jag mina konkreta implementationer. De hänger bara under designen egentligen som att här har vi implementerat lite, här har vi implementerat lite grann och här borta har vi implementerat lite grann. Så det här följer egentligen lite grann den principen också, att vi har kodat upp designen i systemet. Jag tänkte, eftersom det blev så för mycket förvirring om det här med observer pattern, jag tror att jag lyckades snäva in mig själv också, så ska vi ta ett litet exempel på den. Steg ett. Jag
har någon del av systemet som har någon data som den vill publicera när det händer förändringar på. Kör detta så vi bygger upp klassdiagrammet efterhand. Så, vi har en klass som vill publicera detta. Den har någon värdefull data och när det här datat förändras på något sätt så vill den kunna berätta att det har förändrats. Så att den behöver en metod. Så. Berätta för världen, jag har förändrats. Och hur ska den kunna göra det då? Då behöver den ju kunna veta att det finns något sätt, det finns andra delar av världen som kan ta emot när jag berättar för dem att jag har förändrats. Så någon annanstans i systemet så har vi en annan klass. Ett fantastiskt fint namn. Verkligen intresserad i datat. Oj, den vill inte. Det här är någon del som vi skriver. Den här publishen kan mycket väl vara någonting som finns färdigt i något ramverk eller någonting sånt. Det kanske inte är jag som ens bygger den, utan det är någonting som någon annan del av systemet har byggt, den här hanteringen av det värdefulla datat. Den här verkligen intresserad av datat, den är min. Den är jag som bygger den, så att nu behöver jag hitta ett sätt att kunna berätta för den här publishern att jag finns. Jag vill inte behöva gå in och ändra på publishern. Publishern ska helst inte, jag kanske inte ens har tillgång till källkoden där, utan den kanske bara är någon del av ett systemet som körs. Så att jag behöver på något vis ha en mekanism som säger att jag kan låtsas vara någonting som publishern känner igen. Och det är där som Observer Pattern kommer in, att då gör vi ett gränssnitt. Det här gränssnittet, subscriber, det är någonting som publishern känner till. Därför att det är någonting som publishern har skapat, att det här är ett gränssnitt. Jag vet att det finns. Jag har full koll på alla subscribe, på vad en subscriber är. Den vet specifikt att en subscriber har en speciell metod. Som heter notify. Så att när jag vill berätta för världen att nu har det hänt någonting i mig, då kan jag gå till alla mina subscribers, de känner jag igen, och så vet jag att det finns en metod som heter notify. Den kan jag använda. Så det enda som vi behöver lägga till nu är att jag, den här klassen som är min, really interested in the data, den behöver ju låtsas kunna vara en subscriber. Och det gör vi med DAV. Och då får vi den här. Här är en avspill, den här stora triangeln. Jag kan fortsätta vara allt det som jag behöver vara.
Men jag kan också låtsas vara en subscriber när jag behöver vara det. Därför att jag är en subscriber också. Det här innebär att jag naturligtvis måste ha den här notify-metoden. Den måste jag implementera. Men publishern behöver inte längre veta någonting om mig. Den behöver bara veta att den har en lista med subscribers. Varje subscriber har den här notify-metoden. Och det är allt den behöver veta. Så den behöver inte veta någonting mer om att det finns olika implementationer av Notify. Utan den behöver bara veta att ja, jag har subscribers. Och det här är grunden till Observer Pattern. Då döper vi om Publisher till Observable, observerbar, och Subscriben till observatör blir det väl på svenska, just det. Sen tillkommer det lite grann naturligtvis. Dels så behöver vi här borta en metod för att lägga till nya. Och vi behöver en lista med. Ibland hjälper det att läsa filmmeddelanden också. Nu så. Då har vi naturligtvis med parametrar och sånt där, men då har vi mekanismen också så att om jag bara har tillgång till min publisher så kan jag lägga till subscribers med den här add subscriber-metoden. De hamnar i den här listan. Och den här tell the world-metoden tar den här listan och var och en av dem så anropar den notify på. Subscriber är ju inte en klass. Det finns ingen meningsfull implementation av notify-metoden därför att i grundläget så kan inte den göra någonting. Den vet inte vad den ska göra av notify. Utan det enda den det är ett sätt för publishern att säga att jag vill känna igen världen som beståendes av subscribers. Och alla subscribers har en notify-metod och jag vill inte bry mig om hur den är implementerad. Det enda är att så här ser min värld ut när jag berättar någonting för dem. Då är det ett gränssnitt. Det finns ingen meningsfull implementation här. Utan enda sättet att använda den är då att säga att jag bygger min egen klass, jag ärver ifrån subscriber. Det vill säga att jag implementerar det gränssnittet. Jag säger att jag har en notify-metod som är meningsfull för mig. Så att då får vi den här gränslinjen. Publishern och subscribern. Publishern behöver jag inte ens ha tillgång till källkoden till. Den bara finns i systemet. Subscribern behöver jag ha tillgång till källkoden. Men källkoden är bara en deklaration att det finns ett gränssnitt med en notify-metod. Så den är ganska enkel. Så ärver jag ifrån den. Och när jag får tag i ett objekt av typen publisher så kan jag lägga till mig som en subscriber. Så det är egentligen, jag vet att jag snärjde in mig. Det är egentligen inte särskilt avancerat, men det är en ganska så användbar mekanism för att just frånkoppla mig från vilka som är intresserade av att använda, eller vilka som är intresserade av datan som sådan.
Nu använder vi det i ordlistan som exempel då, att jag publicerar när ett ord har förändrats eller sådär. Jag kan publicera när någon har tryckt på en knapp i det grafiska gränssnittet. Jag kanske vill publicera att klockan en gång i varje minut ska jag säga att nu har klockan tickat uppåt en minut till exempel. Det är alla möjliga sätt att, eller det är exempel på händelser som jag kanske vill berätta för världen på något vis. Någon del av systemet vill berätta det här, men vill inte egentligen veta någonting om vad mottagaren gör av den här informationen. Så att det är helt enkelt ett sätt att just frånkoppla datat och att berätta att någonting har hänt med datat och att de delarna av systemet som faktiskt vill använda sig av den här förändringen av datat. Så. Just det, en sak till kanske som är värt att säga här. Det är att den här publisher-metoden eller publisher-klassen, de här grejerna är ju generiska. Man ska ha de här add subscriber och den ska ha den här tell the world eller notify eller någonting sånt där. De ska finnas där och de går att ha standardiserade implementationer av. Så många gånger så finns detta färdigt. Tittar vi i Java till exempel så finns de här observer och observable, de finns färdigbyggda klasser. Problemet i Java är att jag får inte ärva från mer än en klass. Jag kan implementera hur många gränssnitt som helst, men jag kan bara ärva från en klass. Och det innebär att om jag då vill vara en publisher och så ärver jag ifrån den klassen, då kan jag helt plötsligt inte ärva från någonting annat också. Jag kan inte vara både till exempel en panel i gränssnittet och en publisher eller en del av någon relevant arvshierarki för mitt system och en publisher. Så det krånglar till det lite grann. Man löser en massa andra problem genom att inte tillåta multipelt arv i Java, men i de här lägena så blir det en liten utmaning. Då löser man det antingen genom att vi använder en nestlad klass, vilket är krångligt i sig i Java, jag tänker inte gå på djupet av det, men vi kan också lösa det helt enkelt med att det är inte särskilt avancerade de här grejerna, add subscriber och listan och sånt där vidare, så att det är inte så mycket arbete att koda om det för varje gång man behöver det heller, vilket förmodligen är det som oftast händer. Så. Det var bara som jag lyckades snöa in mig så fullständigt på det här med observer pattern. Den är ganska användbar som mekanism just för att göra löst kopplat, men den är inte fullt så krånglig som ni kanske tror. I det här diagrammet då så är publishern är en observable. Ganska runda. Därför att den har någon data som går att titta på. Och då är det subscribern är en observer. Det är den som är prenumerant. Den vill titta på datat. Den vill observera datat. Så det är lite olika namn på dem. Ni ser nog alla möjliga varianter. Publish, subscribe, observe, observable. Det är de två som är vanligast att man ser. Men som sagt, som jag visade i det här exemplet jag hade, ibland så finns mekanismen där utan att de här namnen dyker upp också. Så att ibland får man bara helt enkelt känna igen att oj, här verkar det finnas den här mekanismen för att få ett löst kopplat system verkar användas här.
Då så. Jag stoppar inspelningen nu.